Uppgift nummer 5. 200 gymnasieelever fick frågan vilket ämne är roligast i skolan. Så har ni diagram här. Vi skriver här bara 200 elever. Okej. Okay. Så för matematik. För Anna då. Hur många procent tyckte att matematik är roligast matematik? Vi först bör räkna hur många som tycker om andra. Så har vi 20%, därmed 10%, därmed 55%. Då har vi 85%. Då har vi 100% för hela skolan. Och 85% tycker att det är andra ämnen som är roligast. För matematik är det 15%. Så. B. Skriver jag B där. Uppe. Hur många elever tyckte att matematik var roligast? Och det här är utan miniräknare. Så jag löser den utan miniräknare. Så är det 15%. Av 200. Det var den som elever. Den som vi skulle räkna, så har vi 10% av 200 är 20, så elever. Då har vi 5% av 200, då är det 5, 10 menade jag. Ja, hälften av 20 är 10, hälften av 5. 10% och 5%. Så svaret här nu är det 30 elever. Det är 30 elever som tycker att det är roligast med matematik. Eller ni kan göra så här. 15% av 200 elever. Alltså 100% motsvarar 200. 1% motsvarar, dividerar man båda med 100 så har vi 2. Så 15% är det 2 multiplicerat med 15. Och det är också 30 elever. Det får ni bestämma vad ni vill göra.